Där ute, där inne. Va? Där inne. Du har haft bullen ute. La. Nu ringer Åke, gå och svara! Ska du svara? Nej, Åke svara. Kom Åke, ställ ner koppen! Gå och svara då! Ja, jag ska svara! Men ni måste springa! Det är bråttom! Jag har er telefon! Hej, hallå! Svara! Ja, vi får prata. Vem fan var det? Hallå? Ja, hej. Sara? Vem var det, Åke? Amalia var det. Ja, nej, hon är inte här. Ja, okay. Tänk att det är gudomlig, va? Var det annat? Nej. Vem var det, Sara? Nej, det är inte fan. Vem frågar de efter då? Silla. Vem fan var det? Det är hinhålet. Är det det hinhålet där? Ja. Jävlar en annan. Jag hör ingenting. Du sprang snabbt där. Va? Tur att du hann svara. Du, är det det? Är det där Carl Larssons teckning? Ja, jag tror det. I by? Ja. Bullen varm. Va? Är bullen varm? Nej, han har kokat. Tänk att det är gudomlig, va? Kom igen. Kom igen.